Sa de det på radio? Ja, för 5 minuter sedan. Sa de att vi var farliga? Ja. Oh. Det är också. Vi blir lätt våldsamma. Men om ni är lugna så kommer ingenting att hända. Du uppfattar. Ja, hämta bisevärden. Ingen mer i huset. Det är bra, Frank. Ja. Nu när vi förstår varandra så ska vi umgås som vanliga civiliserade människor, tycker jag. Vad vill ni? Vi vill ha käk, vi är hungriga. Ja, det är vi med. Det är dig han pratar med nu. Försöker du vara rolig, grabben, va? Är du rolig? Ja, är du rolig? Du är morfar. Det är du nu.